Oj, nej, nej, men ser ni eller? Ja. Vad är det för... Det där är ingen jävla raket. Ser ni det här? Ja. Filmat Fredrik. Jag filmar det. Det där är ju för fan Fredrik. Du får kolla in nu. Fått Fredrik. Filma nu. Ser ni här nu att det finns? Kolla. Det där är ingen raket. Det här ser jag. Kolla. Ja, nu kommer de hämta dig. Ja, hoppas det. En drönare bara. Nej. Den drönaren. Ja, fan.